Men hejsan, lilla bindhörnan igen. Nu är det så här att vi har ju lite gästspel här emellanåt. Fram och tillbaka med lite härligt folk som bidde flyger, bland annat Peter. Men nu får han hålla på med det han är bäst på. Han får hålla sig bakom kameran, för nu sitter jag kvar här idag. Jag ska binda en fluga idag. Jag ska binda en härlig jigsonker. Nu ser ni inte därifrån, men jag ser visa sig vid stället. Men det är en snäll liten gossikrabat som sjukt het i Baltak. Fastnar inte alls mycket i botten, men studsar ändå längst på botten då. Jag gör dem olika storlekar och så vidare då. Och så, den lär ju vara stekhet för den som flugfiskar abborre, givetvis. Kustfisket, studsar den lite på mellan tångbälten och stenar. Sjöarna här uppe, om man gör den i lite lättare variant skulle jag nog säga, för att nu ska jag binda med 4 mm skalla idag, men jag har bundit med en 5,5 mm tungsten nu, kört i vinter. Fångar mycket fisk. Funkar bra att ta sig ner en lite högvatten i Baltak. Just nu är det en decimeter nysnö ute, när jag kikar ut. Det är ju pisstråkigt kan jag säga, om jag ska vara helt ärlig. Men det är lite bakslag här nu innan, men vi har öppet vatten. Vi har tagit vår premiär och våra premiärfiskar i sjöarna. Inte öppet överallt än så länge, men det börjar öppna upp. Lite bakslag denna vecka. Nästa vecka ser det ut att bli riktigt göttigt med dygns plusgrader. Så att nu kommer det öppna upp ordentligt. Till påsk kan den som är taggad på att köra en riktigt jävla premiär på grejerna här uppe. Och till våran premiär som är helgen efter påsk så lär det vara rock and roll här uppe. Och mycket fisk i sjöarna sätter vi den veckan. Så att vi har kört två vänder till med bindhörnan. Sen måste vi lägga av, för då har vi för mycket att göra med våran säsong och vårat eget fiske. Så att jag kör en jigfluga här idag. Och nästa vecka så blir det en torris. Vad, det sparar vi till då. Nu kör vi en jig. Då kör vi igång med en liten jiggidi-jiggi-sonker. Läcker färg den här tycker jag med, lite naturligt. Men idag ska jag binda en av mina favoritfärger. Den är i brun och i koppar och lite orange inslag. Här har jag en 4 mm tungsten som är slitsad, så ni ser det kanske, det är svårt att visa. Men som han har trätt på kroken här. Men innan vi börjar så tänker jag vi byter kamera och så visar jag alla prylar här nere. Och som sagt, flugan byggs upp så här, i krok. Och det väljer vi en Arex FV550 storlek 4 har jag valt här. Där kan du gå till storlek 2 om du kör tyngre skallar, alltså 5,5 mm eller 5 mm. Och du går ner till kanske en storlek 6 om du kör 3 mm. Så den anpassar du efter storlek på flugan. Lite mellanstorlek det här, storlek 4. Arex FV550, jiggkrok. Sonker, valfritt givetvis. Jag ska välja och binda en brun som sagt. Så att jag kör en brun sonker. Jag behöver lite dubbing. Jag väljer Senius spån semisil. Den är lite långfibrig. Det vill jag ha i den här flugan. Binder man mindre flugor så kan man använda samma dubbing. Och då klipper jag den en gång när jag har dratt ut den, bara för att få lite kortare fibrer. Men den kör vi på. Sen vill jag ha lite extra flash i livet. Och då kör jag lite ripple ice. Man kan köra vilken flash man vill. Man måste inte ha det heller. Så att, men lite ripple ice tänker jag köra i koppar just. Koppar, brunt och orange, det är en grym färgkombo. Och sen vill vi ha lite gummiben för lite liv och rörelse i livet. Och det är vanliga gummiben. Det finns ju en uppsjö av olika varianter. Man behöver en liten klämma. Och jag sätter igång i den stora kameran med en bindtråd som jag fäster upp bakom skallen här. Jag kör en 6-0. Och i och med att jag ska binda en brun så kör jag brun. Bindtråd kommer inte synas mycket på detta mönstret, så det spelar ingen större roll. Jag fäster upp här framme och sen gör jag ett jädra gäng varv. För då såg ni det kanske, att skallen slutar flytta på sig så mycket, utan den stannar lite där. Den behöver inte vara vrålfixerad, men lite grann, så jag lägger som en liten kula där uppe. Och sen går jag bak. Som vanligt, den hänger ner vid hullingen. Och nu är det ju så här att man får ju tänka upp och ner på. Flugan kommer ju fiska så här nu då.
Så att allt ska ju vara bakvänt ifrån där jag är egentligen. Så att flugan kommer ju vara så här sen när den är klar då. Så att man får tänka på det då. Jag kommer ta en bit sonkestrips. Och jag väljer ut så att den är 2 gånger längden. Men då väljer jag ändå klippa den en liten bit till där. För jag behöver lite till ett hackel sen så jag ska visa hur man gör sen. Så att jag klipper av en sån sonkestrips till att börja med. Och då är den nästan 3 gånger längden på den. Jag ställer upp håret på det sista här. Nu ska vi se, vi tar så pass långt. Fukta lite fingrarna bara för att ställa ut det. Och så tar jag min klämma. Sätter den där. Smack. Och så kommer jag bara klippa den här. Så där. Och då har jag den här sonkebiten kvar nu då. Och man vill gärna binda in den så. Men den är en jiggfluga. Och då binder vi in den så här. Jag vill spetsa till änden lite där. Så det kommer jag göra med. Lite snabbt och lätt. Så bara spetsa till den. Den blir lite taperad i bakänden. Inte så speciellt noga men lite grann. Det blir ett schysst avslut på flugan. Så ser ni där att spetsa till den lite. Bind in den upp och ner på. Vilket är så här nu då. Lägg den lite mot dig på den sidan här. Där jag slutade ta håren då. Och så drar vi till. Så där sitter den så fint då. För den kommer ju vara så här sen då. Och för att slippa, nu klipper jag av den här överskottet. Jag behöver ta mer än så här. Utan jag kör ner den här. Man kan superlimma det. Nu tog jag en ganska lång bit och band in där. Så nu behöver jag inte det. Gör en dubbingögla. En 10 cm ungefär. Fäster upp den. Säkrar den med något varv. Tjoff sådär igen. Gå fram lite grann här. Med tråden. Så hänger de min dubbingtvister här nu. Och sen så har jag ju det här håret här nu. Det blir lite. Men det kommer räcka ändå. Så vi kör på det. Sätter in den i dubbingöglan här. Och så ska vi bara justera den lite grann. Detta gör jag bara för att du får en snyggare infästning på den här sonkevändan. Det liksom går mer i ett. Så det blir en 5 cm ögla med lite hår på då. Och så sätter vi spinn på de grejerna. Sen går man in med en liten borste där för de lägger sig gärna ner håren och fastnar upp i varandra. Man går in och kamma till det lite. Så det blir lite spret på grejerna. Sen hacklar vi det här då. Detta gör ju att det liksom det ser lite schysstare ut övergången från sonker till kroken här nu då. Så att det går lite mer i ett. Fäst upp det. Det kommer bli en 3, 4, 5 varv. Så där. Och så fäster vi upp den lilla dubbingöglan. Och så klipper vi av dem. Sådär. Så får du, som man ser där då, en liten schysst övergång här. Ifrån infästningen där då. Man kan gå in och borsta lite. Ifall det har fastnat lite i dubbingöglan. Och så borstar man till den. Snyggt så. Sådär. Nu vill jag ha lite flash. Då tar jag bara några enstaka strån i den här Ripple-isen här nu då. Det blev 3 i detta fallet. De är lite bösiga och de är lite olika i längd och lite böjda. Det gör ingenting. 3 på varje sida. Binder in på mitten. Tänker lite på att den är upp och ner på. Så de lutar gärna lite neråt. Gör de. Ni ser på andra sidan när jag byter sida att jag trycker dem gärna lite neråt då. För då kommer de flugan är rättvänd sen då. Så här så ser ni att de är lite mer på ovansidan då. Så, några strån på varje sida. Inte så noga hur man gör det och hur många man vill ha. Fukta lite. Trycker det bakåt och fastnar allt där. Och så gör vi en ny dubbingögla. För nu ska vi gå in med lite flash i livet här. Lite dubbing. Gå fram så jag har ungefär 3-4 mm framme där vid skallen. Och sen hänger jag upp min dubbingögla här. Och sen väljer jag orange nu då. En lite UV-orange. Tycker jag om. Lite UV, lite orange. Och sen är det hyfsat långa fibrer på den här som ni kommer se när jag lägger in den i öglan här då.
Och den här öglan blir ju lite längre än den första med sonker då. Den här blir kanske 7 cm. Och sen är det hyfsat långa fibrer då, så att det blir en liten bulk i kroppen då. Sätt snurr på livet och din dubbingögla. Borsta ut den lite när du har kört några varv. Så du får ut de här lite längre fibrerna. Kör några varv till och så borstar vi ut igen. Och sen är det inget konstigare än att vi ska linda den här framåt här nu då. Och när jag börjar linda den framåt så brukar jag som vanligt oftast då stryka nästkommande varv bakåt. Och känner man att det blir lite på något ställe så kan man nästan gå tillbaka och gå över det förstgående där då. Det gör ingenting. Och så vill jag ju hamna ungefär där jag satte i trådhållaren. Det kommer jag göra för jag lägger upp lite bulk. Sådär. Perfekt. Fäster vi upp den här med. Och sen det sista hacklet vi ska ha innan här då. Men jag ska på ett par gummiben först. Kommer ju vara i samma sonkervariant igen då. Så det går ju ett då. Så att, och det kommer täcka en del utav det här nu då. Så där ser ni, då får man ju en lite sån här god underkropp med orange som kommer lysa igenom sonker där. Borsta den lite så man får ut lite de här längre fibrerna. Så där. Sen vill jag ha lite hotspot i livet. Och då väljer jag ju de här riktiga, jag har ett par, det är lite UV-gummiben det här. Så de skiner som tusan. De vill jag ha, det kan du välja vilken längd man vill ha. Men lite kortare än sonkersvansen vill jag ha i alla fall. Då sätter jag dem dubbelviga, två stycken ska det vara på varje sida. Sätter dem på min sida här. Och så kan jag då justera dem så att de hamnar rätt. Det är jag rätt så nöjd. Fäster upp dem. Och sen lindar jag dem på ena sidan ända fram nästan till skallen där då. Och sen viker jag dem bara över. Så de blir dubbelvikta där. Och så lindar jag fast dem på andra sidan ända bak till dubbingen i slutet. Och sen så friserar vi bort dem. Man kan många gånger när man gör gummiben bara ställa alltihopa rakt upp. Så här. Då släpper de där och då klipper jag dem där. För då vet jag att jag får lika långa. Sen kan man justera dem om man vill det sen. Sen är det lite bösigt med gummiben och massa dubbing och lite flash och grejer. Så att jag tar min lilla sån här babyliss-klämma. Då lär man sig när man har en dotter. Det är bra att ha med lite hårklämmor. Och det är fantastiskt i flugbindning. Så gör vi den sista dubbingöglan här nu då. För nu ska vi göra som jag sa det sista där nu. Det ska vara ett hackel med sonker ända fram till. Då gör man en dubbingögla även den är på runt 10 cm. Och så gör man samma sak igen med den här sonken som jag hade börjat klippa här någonstans. Ställer ut håret så här. Och så går man in med den här. Man kan fukta lite om det är bångstyrigt bara för att få ut det. Så går man in med den här klämman. Sätter fast den där. Och så klipper man längs med sonkerbiten här då. Så får man så här i klämman. Kommer det bli perfekt för mitt fronthackel här nu. Så, sätt in den också i klämman och i dubbingöglan. Justera ut det lite grann. Och då kommer den bli ungefär lika lång som flashöglan var, en 6-7 cm kanske. Och så sätter vi snurr på livet. Och så kommer det bli en bösig sån här borste. Och då gör vi samma sak igen som jag gjorde innan, när man borstar ut det lite grann så man får ut fibrerna. Så sätter man något snurr till så att det sitter ordentligt. Och samtidigt är det bra när man borstar lite mer för att se man så att de sitter liksom riktigt i klämman. Och sen så fuktar jag lite bara för att kunna dubbelhackla det då. Liksom det, alla fibrer lägger sig lite bakåt. Då. Så jobbar vi oss framåt. Och nu ska vi jobba ända fram till skallen. Och det var här jag menar på att man fäster upp skallen lite lätt innan. Nu kommer jag gå ända fram till skallen här. Som ni ser med sonken här. Det kommer ju pressa skallen på plats. Så att nu kommer den ju sitta som berget där. För man tvingar allt ända fram och så får man ju ett snyggt avslut när det är ända fram där. Fäster upp dubbingöglan. Klipper av den. Tar bort den här så ser vi lite var vi är någonstans. Gör ett par extra varv och så kör vi lite borste här. Så man ser att man har fått ut alla fibrer och att det blir schysst. För än så länge är det... Oj, nu flyttar hela städet så hoppas inte det blev... dumt i kameran där man. Så. Gummiben, sonker, flash,
gillar vi. Ett par varv till och så gör vi en whip finish på den. 1, 2, 3, 4 varv. Jajamän, där är jag nöjd. Kan jag gå in med superlim eller lack om man vill. Och jag känner inte att jag behövde det. Därson, har vi den färdig? I en av mina absolut... Oj, gummibena här hamnar lite gallet på den här sidan. Men det gör ingenting. De drar vi hitåt. Sådär. Så. En jiggfluga. Jiggy Sonker. Makalöst fint att röra sig i vattnet med. Så att köp ett sånt gäng rackare och skitfiske på igen.